Välkomna allihopa till ännu ett avsnitt av Melpomalias julkalender. Idag öppnar vi tillsammans lucka 5 med ett litet julkort och fortsättningen av följetongen karantänvinter. Det blir relationer och arkitektonisk problematik förpackat i små program som presenteras utan inbördes ordning. Och nu till julkortet, tävlingen, där ett par står hemma och bygger på ett stort pepparkakshus till den stora tävlingen. Hoppas det ska smaka. Så här. Nej. Så här kanske. Ja, men så där ska det vara. Ja, men toppen är ju alldeles sned nu. Nej, det gör inget. Jo, men allt måste vara perfekt. Men det är okej så här. Nej. Jo. Vad tusan, då kommer vi ju aldrig vinna tävlingen. Men att vinna är inte allt. Att delta och ha kul, det är väl det viktiga. Så säger bara förlorare. Jaha. Då får jag väl vara en förlorare då. Ja. Men det är aldrig roligt att vara en förlorare, väl? Men det struntar jag i. Men vi ska ju ha kul. Tillsammans. Jag tycker inte att det är roligt att förlora. Och kolla. Ja, nu lossnar det toppen helt här. Fram med mer lim. Äsch, låt den ligga. Det blev ju kanske bättre så här. Så där lite förfallet och apokalyptiskt. Vad tusan, nej. I mina ritningar står att toppen ska sitta högst upp. Inte ligga på bordet. Eller sitta snett. Men det spelar väl ingen roll. Vad ska grannarna säga? Vad gör det? De kommer tycka att vi är konstiga. Och? Ja, vi kan inte ha det så. Men du. Du vet ju att grannarna har flyttat. Ja. Vi är ju helt ensamma här. Ja, just det. Det är ju bara du och jag som har tävlingen fortfarande. För att du ville det. Mm. Så toppen kan ligga på bordet? Nej. Där protesterar jag. Vem bryr sig om den där taktoppen egentligen? Bara du! Du bryr dig bara om dig själv hela tiden! Nej, men... Älskling... Sluta. Jag vill inte vara med mer. Du får tävla ensam. Men nej, det vill jag inte. Jag vill ju att du är med. Du är ju hela vitsen. Utan dig blir ingenting. Allt är trasigt, men jag ville ju bara att något skulle vara helt. Jag ville bara att det skulle vara fint, som det var förut. Inget kommer bli som det var förut. Vad trevligt de verkade ha det. Jag tycker så mycket om såna där mysiga och trevliga program med trevliga människor som säger snälla och trevliga saker till varandra. Och från en trevlighet till en annan. Nu till nästa avsnitt av Karantänvinter. Kommer Angelica fortsätta leta efter innegymmet? Och vem kommer bada tillsammans med vem? Det får vi se i dagens avsnitt av Karantänvinter.
Jag svär, tvn var påslagen och jag var med i programmet. Men det stämmer inte. Om elektriciteten är av på den källarvåningen så kan inte en tv stå på. Men jag säger ju att den var på. Ja, det är märkligt. Kanske att kontaktuttaget i det rummet är kopplat. Vad var det för program på tvn? Jag minns inte. Det var som en sån där talkshow med han. Vad heter han? Han som är på tv hela tiden. Ja, jag vet inte. Vi ser inte på tv. Ser inte på tv? Men hur kan man inte se på tv? Vad ska man annars hitta på nu när vi tvingas vara isolerade så länge i våra hem? Ja, läsa böcker. Läsa böcker? Ja, just det. Nu kommer jag på varför jag gjorde slut med dig. Men du är så tråkig. Ja, vilken tur att du är så rolig då. Vi måste gå ner och se efter. Nej, jag går inte tillbaka dit. Ska ni lämna mig ensam här? Ja, men du som är så rolig kan väl säkert underhålla dig själv. Varför tycker du inte om mig? En gång i tiden sa du att du älskade mig. Att vi älskade varandra. Varför kan vi inte tycka om varandra? Jag minns så mycket med dig. Hur roligt vi hade det. Hur mycket vi skrattade. Vi skulle göra så mycket. Vi hade bestämt så mycket. Jag fick träffa dina föräldrar och du fick träffa mina. Du var där när min mamma och pappa dog. Du höll mig i handen och vi lovade mamma och pappa att ta hand om varandra. Att gifta oss. Att skaffa barn. Att skapa en framtid. Du var min trygghet. Min enda trygghet. När mamma och pappa dog så fanns det ingen annan. Bara du. Men det hände någonting. Det var något som hände. Men jag kan inte minnas vad. Det är som om vi vandrade genom ett hål som slet sönder och slukade alla minnen. När vi tog oss ut ur hålet så fanns vi inte kvar. Ingenting av oss fanns kvar. Vi höll inte varandra i handen längre. Vi talade inte.
Vi försvann. Långt ifrån varandra. Men känslorna inom mig slets aldrig sönder. De finns kvar. Allt finns kvar. Vad tror du? Hon är inte klok. Det är säkert ingenting. Hur sa hon att hon hade gått? Hon gick hit. Vad kallt det är här nere. Ja, imponerande att hon tog sig ända hit. Men hur många källarvåningar är det egentligen? Oj, ja det är många. Det ska finnas någon hiss. Pappa och mamma hade en skyddsbunker längst ner som kunde skydda dem mot allt. Om det skulle behövas. Jag ska se över ritningarna sen när jag får lite tid över. Så vet vi snabbaste vägen till bunkern. Utifall vi skulle behöva ta oss dit. Ja, det kommer nog inte behövas. Här är det. Dörren står öppen. Är du rädd? Nej. Är du? Nej. Hon vill bara uppmärksamhet. Ingenting. Ingenting. Det ser ut som ett hotellrum. Ja, tanken var att flera av oss skulle kunna bo här. Utifall katastrofen var framme. Hela herrgården är som ett stort skyddsrum. Jaha. Ja, här finns ju ingen tv i alla fall. Bara en bäddad säng och... Vad menade hon? Hon pratar bara strunt. Som du sa, uppmärksamhet. Hon vill bara ha uppmärksamhet. Men hon var ju så säker. Kom nu. Vi går upp igen. Det är kallt här. Det var ingenting. Angelica, har hon gått? Hon kanske letar efter innegymmet. Fortfarande. Titta! Här! Grindarna är öppna. Va? Ge mig kikaren. Ja, grindarna är öppna. Men jag sa ju åt henne att inte öppna grindarna. Men sluta nu. Jag går ner och stänger dem. Hallå? Hallå? Hittar ni tvn? Är det du som har öppnat grindarna? Grindarna? Nej. Varför skulle jag? Ja, men de står ju öppna. Oj då. Men jag har inte öppnat dem. Jag vet inte ens hur man gör. Ja, men de ska inte stå öppna. Men det var inte jag. Jag vet inte ens hur man öppnar dem. Ja. Så, när de stängde i alla fall. Kan alla bara ta och sluta skylla på mig hela tiden? Lugna ner er nu. De är stängda. Ja. Jag ska i alla fall ta ett bad. Om man blir mer svettig av att umgås med er än att springa i korridorerna här. Någon som ska med och ta ett bad? Ett nakenbad? Ingen. Okej då. Ja, men då bad jag väl själv då. Ja, vi ses till middagen. Thank you.
Vilken rafflande början och vilken spännande fortsättning. Jag erinras om en replik från August Strindbergs Den starkare. Med en sådan början, vilken fortsättning och vilket slut. Och det var allt från dagens lucka. Tack för att ni har lyssnat på detta avsnitt av Melpomalias julkalender. Imorgon är vi tillbaka med massa härliga godbitar. Vi hörs då. Goodbye.